One up on Wall Street av Peter Lynch. Det är en legendarisk bok och en legendarisk fondförvaltare som delar sina bästa tips och tricks för att hitta aktier. Det är en stockpicking -bok. Och Denna blir tema för veckans podd. Jag har med mig Ludvig igen. Vi brukar köra bo bokpoddar. Och Detta är ett fyllt avsnitt som du inte vill missa. Nu tar vi och kör igång! Jag säger Hjärtligt välkomna till Sparpodden. ny vecka, nytt avsnitt. Vi sitter här, två stycken boknördar. och Vi har ännu ett bokavsnitt. Väl välkommen tillbaka, Ludvig. Tack så mycket. Alltid kul att vara med. Du är kul att alltid ha med dig. Här. Ja, vi båda är ju bokälskare. Och eh, Vi vet att ni lyssnare också gillar att få kunskap. Och Böcker är ju en fantastisk källa till kunskap. Och vi brukar ju ha Temat investeringsböcker. Denna gång har vi valt One Up on Wall Street. Av Peter Lynch. Precis, en riktig klassiker. får man ju säga. ju Det får man verkligen säga. Och Jag skulle vilja påstå att det är nästan en bibel för investeringsnörden. Det här är för mig... Jag, jag gillar den här boken riktigt mycket. Det här är en av mina topp fem böcker när det kommer till investeringar. Den är, den är väldigt nischad och går in mycket på investeringskunskap. Eh, och Jag gillar det otroligt mycket. Peter Lynch han var själv eh, en Jävligt bra investerare när han var aktiv. hur vidare han har investerat sen på egen hand vet jag inte, efter men fonden gick ju riktigt bra. 29,2 per år mellan 1977–1990. Snyggt. Ja. Det är ju otroligt imponerande resultat. det är det är och han pensionerade ju sig efter det. det är ju, han gjorde det verkligen på rätt sätt. För om det finns någon typ av mean reversion där ute så är det ju inte helt omedelbart att de där resultaten hade kommit ner lite. Som det har varit för Buffett till exempel. Så är det. Men Buffett har ändå bara tuffat på. Ja. Det är ju lite kul ändå. Jag tror att den här boken, om jag inte minns helt fel, nu är första gången publicerade jag den 89 eller någonting sånt. Och han nämner ju Buffett i boken. Han pratar ju lite om Buffett och en av de bästa investerarna. Och nu, det här är liksom slutet 80-tal, 90-tal. Och sen Buffett har ju liksom ju bara fortsatt. 30 år senare är ju fortfarande en av de absolut bästa. och är ännu, har en ännu större eh, konglomerat han förvaltar. Mm. Och Det hade ju varit intressant att veta hur det hade gått för Peter Lynch. Om han hade fortsatt. Ja. Hade han varit bättre än Buffett? Alltså det... Eh, det finns ju oundvikligen den här effekten av att ju större portfölj du förvaltar ju mindre kommer ditt resultat att bli. Du kan inte fortsätta växa med 29 per år. Då kommer du förr eller senare vara större än hela ekonomin. hela globala ekonomin. Men för mig är de två stora giganter som delar ganska mycket idéer men har lite olika takes på vissa saker också. Det är lite synd att Buffett inte har gjort en egen bok, så man hade kunnat benscha dem mot varandra, men det finns mycket skrivet om Buffett, som du var. Vi gick ju igenom den också, The Essays of Warren Buffett, och jag funderade lite på de här gamla böckerna som vi har gått igenom innan det här avsnittet. och jag, alltså, jag läste den här boken då, One Up on Wall Street, för tio år sedan ungefär. Och Då var jag kanske ändå mer så här exalterad över den än vad jag var den här gången. Alltså just för, Om jag jämför med de böckerna som vi har tagit upp här tidigare så är, de ju, de är man får man ett lite bredare perspektiv. av dem- och Det finns mer saker att ta med sig. Men jag håller den också högt och jag brukar ju rekommendera det som en, den här som en bra bok. också. Ja. Jag har, jag tror att jag hittade inte den här boken för tio år sedan- utan Det kanske var sex, sju år sedan jag läste den första gången läste den någon gång för två, tre år sedan igen, och sen nu då inför den här... Jag, jag måste säga att jag är fortfarande lika frälst. Mm. Uh, I mean, the most important thing av Howard Marks Den tycker jag är jättebra. Lite bredare, lite mer liksom psykologi och förståelse. Men här i, den här boken har ju ett recept på hur du hittar aktier. Hur du värderar, inte hur du använder nödvändigtvis liksom diskonterade kassaflödesmodeller och sånt. men hur du tänker kring en bolags story. Vi kan dela upp företag. Vi har tusen bolag på svenska börsen, men alla är inte samma. Några är fast growers, slow growers. Några är de här stora lojalade, stalwarts. Och några är lite turnarounds. Jag gillar mycket av hans sätt att någonstans visualisera börsen. Och I slutändan handlade Det om att det kokar ner till att investera inte i marknaden, utan köp enskilda bolag. Mm. Du är, du är ju lite mer allokeringsnörd, får jag känslan av. Så du, ja. ja, exakt. Och jag var ju mer stockpicker när jag läste den här boken. första gången. Då. Jag var mer intresserad av det. Så det, var, det var också. Men Jag ju också det här. om man nu ska, ha, alltså ska du investera i enskilda aktier så tycker jag att du ska ha en strukturerad process och ett strukturerat angreppssätt. Och jag tycker om det, vi kanske kan komma in på det nästan direkt, de här olika kategorierna som man har. då. Det det. är det. Alltså De här sex stycken kategorierna ja, av bolag? För han, det där, han återkommer mycket till dem genom hela ja. boken. också. Ja. Och Det är också någonting som bestämmer mycket alltså hur han ska agera. Och så. Alltså när det gäller diversifiering, hur han kollar på balansräkningen till exempel. hur han ser på värderingen. Allt det där går ju tillbaka till de här sex kategorierna. Då. Ja. Och vi, kan, vi tar dem, då, för den, för den är ju ett genomgående tema. Och då har han ju först då the slow growers. Och Det här är precis som det antas. De växer ganska långsamt, är ganska ointressanta. Säger nästan uttryckligen – skippa dem. Bara i den delen uppskattar jag att så här, dela in bolag till de som är ointressanta. För Där har du kanske någonstans 70 av marknaden. Plocka bort dem. Då har du ett mycket enklare universum att sen hantera. Mm. Eh, kanske inte 70%, Det varierar från tid till annan också givetvis. Men, men det finns några som är otroligt ointressanta. The slow growers. Kanske. Att man skulle kunna äga dem för utdelningen hintar han om. Men annars så. På det stora hela skippar de. Ja, precis. Och det där är också, För att veta vad du ska göra så måste du veta vad du inte ska göra. Så Det där är också, det är lite Charlie munger stug på det. Men just det här att plocka bort för att få fram det som, som man ska fokusera på. Den är bra. Eh, Nästa är ju Stall Awards, som är typ stabila bolag, kan man väl säga. Ja, alltså, om jag inte minns helt fel, men typ engelska översättningen blir ju lojal. Eller eller robust, där. tror jag. Robust, ja. Ja. Men det är ju, alltså, för mig är ju det lite ett ABB, Atlas Copco, Sandvik. Liksom stora, stabila bolag. En del av dem kan ju vara lite lätt slow growers. Eller de kan ju ibland liksom hänga ihop. men kan också vara cykliska. De kan också vara cykliska. Det handlar ju lite om, Han pratar ju om att man ska förstå bolagets story. Och mm. Den kan ju förändras. över tiden. Men, men några av de där är han ju, eh, han gillar ju dem för de ger ju ofta lite bra skydd på nedsidan. Ja. Och Sen så kan de ju ändå ge en viss uppsida. Det är inte här du hittar the ten bagger eh, Men om man har kanske en 4–5 stycken som har gått 40–50 så kan ju det ändå addera upp till en 4-bagger eller liknande. Mm. Och sen, Han säger ju det också att både inom de här olika kategorierna och ja, runt de här kategorierna, så kommer han ju allokera kapital över tid. också. Ja. Beroende på var han ser störst potential, så har han då en, en sån stall worth som har gått väldigt starkt på kort tid. och Säljer och den, kanske han hittar en annan. Och sen också beroende på, Nu är det ju inte så att han fokuserar på konjunkturen i första hand kanske, men det blir väl ändå så att beroende på var man finns i konjunkturen så kanske det är så att det finns mer attraktiva Stalwarts än det finns till exempel då snabbväxande företag som är, som är nästa. Ja, yeah. The Fast Growers. Det här är ju han, är hans favorit. Mm. Uh, han är ju lite känd för att investera i just uh, tillväxtaktier. Även om det inte var det enda han investerade. Han hade ju mycket Stalwarts, han hade yeah. en del Turnarounds och cykliska. Men, men det är just de här tillväxt, uh, The Fast Growers. Han säger ju liksom: if you, if you find one or two of these, they can make you a career. Yeah. Och Det är ju här du hittar the ten bagger Det är ju det där uttrycket han myntade. Eh, en aktie som har tiodubblat sig. Och I den bästa världen kan du till och med hitta en 20-bagger eller en 40-bagger eller en 100-bagger. Ja, precis. Då, då får man kämpa. Men, eh, du får men, hålla dem väldigt länge. förmodligen. Ja, exakt. Eh, och hit, Ja, precis. Men, men Fast growers, det är de intressanta. Eh, sen har... Det finns ju många fällor med dem också. att Det är hypade businesses och det kan vara kortsiktigt stark kursrörelse. Han gillar ju att sätta hela tiden tillväxten i relation till priset. Mm. Så har du ett p tal på 20 då vill du gärna ha en tillväxt på 25-30 med vinsten. Det där är ju ganska svårt att hitta, kanske särskilt idag, med låga räntor. Och så. Han är inne på det också, men han är ju väldigt anti höga p tal Eh, ja, generellt skriver, sett. Ja, han skriver ändå det. Att just, är det någonting du ska komma ihåg om P talet så är det att inte betala, alltså betala ett högt. P-tal. Det är det viktigaste. då. För det ja. kommer, och, och Så, så det är också ju Visst, du ska investera i de här snabbväxande företagen. Men det gäller också att hitta någon typ av balans där. Att du inte betalar för mycket för den här tillväxten. För det det är ju just det att Marknaden straffar i de här extra hårt om det är så att tillväxten börjar avta. Då, då kan du få en smäll i de bolagen. någonstans, eh, om jag liksom läser lite mellan raderna... och Han pratar ju om de här olika bolagen genom boken. men mm. i, I den finaste av världar ska du hitta ett fantastiskt bolag eh, tidigt där multipeln är ganska låg och sen så har du en enorm hög vinsttillväxt och att multipeln expanderar. Då får du ju de här 10, 20, 40 baggers. Att Både priset och fundamentan går upp. Så han, han pratar ju lite om att man kanske inte ska köpa för dyrt, för då har du inte heller den här potentialen att kan gå. Plus att du alltid då har den där dubbla nedsidan. Alltså att både fundamentan avtar och att multiplen kontraherar. Yeah. P-talen går ner, för att det, det ser lite mindre ljust ut. Så att Man vill ju liksom hitta eh, dem till ett rimligt pris han, han nämner ju inte PEG-talet, men han pratar mycket om PE-tal i relation till vinsttillväxt. Det hade varit intressant att ja, men undra hur han hade resonerat kring ett Evolution Gaming. Det är ju liksom en sparfavorit hos många. Nu kanske man skulle vilja påstå att de börjar bli lite hypade. Det är en populär, eller det är en het sektor just nu. Den är inte så het bland professionella förvaltare. Så där kanske man inte skulle få liksom, det stödet i det argumentet. Men, men ändå många som äger. Ja, för jag gissa så skulle han nog vara ganska negativt inställd. Han har ju mycket där att Heta bolag håller han sig gärna ifrån. Han Heta branscher han är väldigt negativ till. Och sen just höga p tal så ja. Han hade nog varit det just nu. i alla fall. Eh, inte omöjligt att han hade hängt på tidigare. I så fall, kanske. Det är det jag nästan skulle vilja tänka mig. För att, menar, att Evolution de har ofta haft en ganska hög värdering. Uh, har legat kanske kring PE eller ev EBIT på 40, 50, 80. Men där vinsten ändå växer mellan 60, 70, 80 procent per år. Så att mm. peggtalsmässigt har det ofta varit billigt. Mm. Och, och han levde ju en tid där räntorna var mycket högre. Han hade ju varit anpasslig efter dagens klimat. Uh, så att Frågan är om inte han hade hittat och kanske gillat den tidigt, mm. när spel var ratat. Precis, och just på att Tillbaka till det här med att han kopplar P till tillväxten. Mm. Så han skriver också med något ställe där något att P 10 och tillväxt 10 det kommer vara sämre än P 20 och tillväxt på 20 ja. Så samma då scenario här då säger att du har en tillväxt på 50 per år och ett P på 50 så tycker han kanske att det är bättre ändå- då än P 20 och tillväxt på 20 per år. Det är du precis så är ju en otroligt viktig sak att förstå. Det är ju ränta på ränta-effekten. Det är ju ränta på ränta-perfekt. Liksom ränta ränta mm. Och Det är så många som kanske direkt liksom skriver bort P över 20 för att det känns lite för dyrt. Det är ett fatalt misstag, att göra för att du kan missa de där tillväxtresorna. som kan ges otroligt mycket tillväxtmässigt. Men Det finns högre risker också, men P 40 behöver inte vara dyrt om vinsttillväxten är 80 per år. Snarare tvärtom. Det kan ju vara superbilligt. Så Det är ett sånt nybörjarmisstag man inte ska göra. Och bara avskriva dem. Även om han nu säger genomgående att försök inte liksom betala för mycket för det. Så har han ju ändå vissa argument som säger att ja, det kanske går att acceptera höga p Om tillväxten ligger där. Mm. Men det är The Fast Growers. Vi kommer säkert återkomma till dem. För det är en favorit. Eh, sen har han ju The Cyclicals. Mm. Det är ju typiska råvarubolag. Cykliska, han pratar även om bilbolagen. Man brukar ju se industri och industri. finans också som cykliskt. Ja. Yeah. Följer konjunkturen, helt enkelt. Cykliskt går ju starkt på börsen nu. Till exempel. Ja. Och de är ju, vi pratade om det lite senare, när man ska sälja. när man ska köpa. Den ska man köpa i tidig cyklisk fas och sälja i sen. Ofta lättare sagt än gjort, men det är ändå det man ska försöka leta efter. Mm. Även de kan ju vara såna här place han har under vissa perioder. Liksom, I början av en cyklisk fas, eller mot slutet så säljer han av och hittar andra. Mm. Jag bara tänkte på det, tänkte han, han nämnde faktiskt vid något tillfälle att han brukade ha cirka 30–40 i fast growers 10–20 i stalwarts och 10–20 i cyclicals och sen resten i turnarounds. Ja. Och just det, att det Han allokerade då inom och mellan beroende på hur, hur han såg på värdering och framtidsutsikter. Och sådär. Ja. Och du kom in på turnarounds. Just det. Där. Om det är någon... Om det är två kategorier där det finns mycket avkastningspotential då är det ju fast growers och turnarounds. The fast growers är ju de som har redan någonting på gång. där Det händer. vill det till att man inte betalar för mycket. för det idag. Medans turnarounds är ju ofta de totalt utslagna. Förhoppningen är att du ska kunna växa och då gör du det från ganska låga nominella tal. och Kursmässigt kan det där bli ganska bra. Problemet det är ju att det är väldigt få bolag som faktiskt lyckas turn around. Så den, är svår. den är svår att hitta. och Han pratar ju om de här sex kategorierna. att De är ju inte statiska. utan Du vill ju förstå ett bolags story, och du vill ju förstå den framöver. Hur kan det här bolaget, som idag är en potentiell turnaround växla sin story till att bli en fast grower och vara redan i tidig fas då, i tidig turnaroundfasen ta position? Mm. Men det kräver väldigt mycket. Tålamod. Ja, precis. Och just uh, turnaround över dem. Man är extra noga med att säga att vara försiktig. Ja. Uh, men, uh, precis. och Det där med storyn det kan vi återkomma till sen. också. Men Det är också en viktig sak. Uh, poängtera ändå, att uh, uh, Man växlar mellan de här olika. och Det är väldigt viktigt att följa upp hela tiden. hela ja. och sen kategorisera om, då. så att du vet vilket, vilken aktie eller vilket företag det, är, det handlar om. Mm. Men, men Ta ett uh, Oscar Properties. Många känner till det bolaget. Det, har skrivits mycket om det så det det är därför många känner till. har mycket om var en bostadsutvecklare. Gjorde liksom fancy bostadsrätter i centrala miljöer. Hade fantastiska år där i början när bostadsmarknaden boomade. Och Sen så tyvärr då, tog man lite för mycket risk och haft många svåra år. Och Den är ju en sån där som många hela tiden återkommer till. När ska det bli en turnaround? Och Än så länge kanske det inte har skett och sen försöker man hela tiden hitta när blir det blir en turnaround. Nu har ju det bolaget slagit om ganska mycket till att bli ett fastighetsbolag snarare än en bostadsutvecklare. Där har storyn ändrats lite. Har man ännu fått koll på skuldsättningen? Nu har man har gjort lite emissioner, förändrat om lite i balansräkningen. Ja, och ur ett fastighetsbolags perspektiv finns det en del rabatt. Jämför man ofta med många andra fastighetsbolag som handlas till en premie mot underliggande värde? Jag har ingen aning om Oscar mycket mer än så. Men att ett bolag skiftar hela färg och form är ju liksom en självklarhet. Och man som investerare måste hålla koll på det där. Mm. Ett annat bolag är ett Eniro, där Man också har försökt hela tiden... När kommer den här turn around? Och Det bolaget har ju kämpat ganska länge. Vi pratar liksom två decennier snart. och kanske inte har sett allt för mycket ljus i tunneln än. men ja. Jag är inte en, ett expert på det bolaget heller, men de där är ju svåra, för de fortsätter ju ofta i fel riktning mm. tills dess att de inte gör det längre. Ja. Och Nästa i det här är Asset Priser Tillgångsföretag. Och jag tänkte på det här med omvandling. och så, Är inte det ett exempel till exempel på SCA? Ja. Alltså när de knoppade av... Eh, vad blev det nu? Exakt. Och Blev det här renodlade fastighetsbolaget istället ja. för konsumentbolag? Eller vad säger jag, är exakt precis Och då tänker jag att förut kunde man se det lite mer som ett asset play. Alltså att deras ja. mera, de hade tillgångar som var undervärderade kanske. Men när man då knoppar av den biten, då är ju den biten fort. Då är det ju bara ett konsumentbolag, SCT i det fallet. Ja. Eh, så det är just det att följa storyn och vad som händer kan vara viktigt att kategorisera om. Och ja. Jag skulle säga att det typiskaste asset play just nu är ju Catella. Eh, det är ett, litet, eller ett medelstort finansbolag. Hade tidigare fondverksamhet, men har också lite fastigheter och lite annan typ av annan bankverksamhet. Där finns det inte Allt, allt är nu inte liksom uppskrivet i balansräkningen så att där att de som har räknat på det kan hitta lite dolda värden. Eh, nu vet jag inte hur vidare den har spelat ut sig än, men det, det känns som ett sånt där typiskt en mm. och Det här är ju ganska mycket -bolag också. Ja. just bolag Att kunna köpa en krona för 50 öre. Yep. Med special situations liknande. Eh, och liknande. Och det, ja, det kan ju vara råvarustyrt också. Eh, att det finns dolda tillgångar med mera. I vilket fall, här har vi ju sex stycken kategorier. Mm. Om det här är liksom den totala kompletta listan över hur man kan kategorisera bolag? Nä, kanske inte, men det hjälper ändå, det ger en, en form av mental mapp i hur... Bolagen kan kategoriseras, sen flyttar de sig mellan olika kategorier. över tiden. Som investerare behöver jag fatta storyn. Vart befinner de sig nu och vart ska de framöver? Det, det är en otrolig lärdom som jag har tagit med mig. Jättemycket härifrån. Ja, jättemycket ja, Och sen då att man har det som utgångspunkt. hela tiden som jag var inne på. Hur mycket ska man diversifiera? Det kan bero på vilken kategori man är inne i. Vilken värdering ska du acceptera? Hur han då allokerar beroende på hur värderingen ser ut. Det är mycket som återkommer till. Ja. Och Det är Då har man hela tiden det som ett ramverk. att Jag börjar med att kolla på kategorin, och sen så därifrån då därifrån eh, går jag vidare i analysen. Men ska vi, ska vi toucha lite snabbt på just diversifiering? För Den är ju mm. intressant. Eh, han är ju känd för att ha ägt otroligt många aktier. Han hade ju någonstans ju 1 400. Han var ju en fondförvaltare, så att han hade vissa... Ett visst behov av att ha många för att kunna allokera in och utsättningar, insättningar och uttag. Men han skriver ganska uttryckligen att du som investerare, om du inte är fondförvaltare, behöver du inte ha så många. Han till och med säger att du skulle kunna ett bolag om du vet allting om det där. Eller kanske ha bara en handfull, eller också ha väldigt många. Mm. Men han säger också att du ska köpa de företagen där du känner att du har en edge och där ja. du har gjort. Research har kommit fram till att det här är intressant. Och sen då Om det i slutändan blir att det är tio eller om det blir hundra eller tusen så eh, Det viktiga är att du känner att du har en edge. Yep. Den är generellt sett eh, på börsen. Eh, försök förstå vad är din fördel Det är det edgen handlar om. Mm. Vad har du... Det här behöver inte betyda att du är den enda som förstår det här eller att du förstår mest av alla. Men att ändå ha någon form av uppfattning om är det här är jag liksom i den spannet av de som greppar den här typen av bolag och det här bolaget specifikt? Eller följer jag bara råd från andra? Och det har ju med kompetenscirkel gör jag också. Ja. Den där är viktig och det här är någonting som. Alltså, han skriver ju inte om Circle of Competence på det sättet. Men han ger ju nästan bättre exempel på Circle of Competence än vad kanske Buffett gör. Alltså, just för han skriver ju väldigt mycket, Peter Lynch, om att. Fokusera på... alltså Börja där du står. Mm. Alltså både då, Vad har du för erfarenheter från kanske studier, eller arbete eller fritidsintressen? Och så Börja där, och sen då gå in och göra en djupare analys. Så Den är viktig. För Då känner du kanske en extra trygghet också och kan ha, eh, ha en större conviction kring dina, dina case, om du känner att det är inom din då. Ja, men Det är ju från den här boken man myntade begreppet att lyncha. Mm. Alltså att du verkligen, i, i verkligheten testar på bolagets, bolagets produkter tjänster besöker huvudkontor, besöker butiker, pratar med kunder pratar med konkurrenter. Att verkligen anstränga dig för att förstå det här bolaget och dess bransch. Jag tror att det var kapitel 12. eller någonting sånt, men Det är ett kapitel där han pratar om, La, La Quinta, mm. det här Motel Chain. Som han, det är väl ifrån det kapitlet man, man myntar det här begreppet att lyncha. Det är ju motell. Så han åkte ju dit, bodde där, pratade med både bolagets eh, management pratade med konkurrenter, vrider och vänder på det för att försöka få både en uppfattning om företaget men också öka sin conviction. Mm. Men så här skriver Han det redan i introduktionen där, att han har blivit missförstådd. Alltså att De flesta har tagit det som att ja, gå ut och kolla då hur många H&M-påsar som finns på stan och så köper du aktien. Han är väldigt noga med det här, att... Eh, det, det är ju faktiskt så att du måste gå in och göra en djupare research, du kan börja där men det räcker inte och ofta kanske det blir så också att folk, det så vill man ju man vill ju ta det så enkelt som möjligt kan man någonstans höra att det räcker med att man gör en väldigt enkel analys och köper på det så det är ju sånt man vill höra så det är ju inte omöjligt att det har blivit en sanning bara på grund av det, att någon har hört det här och sen har det har det fått spridning. då. Men om man läser boken så är man läser det är, det är ju verkligen inte så han, han har beskrivit det. Utan det, är ju, det är som en utgångspunkt. att Du ska börja med det du kan och sen så så går du in och du börjar du läsa siffrorna i detalj. också. Ja, vi, vi vet ju- idag pratas det mycket mer om liksom survivorship bias ja. och att man har ett selektivt urval. och de bitarna. Det finns ju stora problem med att- bara var att besöka en butik och utgå från den sen och dra slutsatser. Eller besöka tre av de här motellen som hela den kedjan hade. Så att Det finns ju en större analys att göra. Men, men man kan ju börja någonstans med att förstå bolaget testa produkterna. Det tror jag oavsett är en bra idé. Men sen kanske man inte ska inte dra allt för stora växlar för att du inte gillar det. eller du gillar Det, jättemycket. det är ju inte säkert att tusentals andra människor känner samma sak. Men jag ändå det här konceptet med att du är din egen konkurrensfördel på aktiemarknaden. Mm, alltså ja. det, det är du som själv kan... Ja, om du håller dig inom en egen kompetenscirkel så kan du hitta din egen edge på det sättet. Då. Ja, men jobbar du inom finans, då kanske du förstår finansbolag bättre. Jobbar du inom en viss typ av industri, förstår du säkert den sektorn mycket bättre. än många andra. Nyttja det, Nyttja det till din fördel. Men på tal om diversifiering... Eh, han han har ju lite olika koncept kring det, där, men ett som har hängt med mig en del, det är ju den här att välja mellan att ha en koncentrerad portfölj av en handfull eller att ha en mycket bredare. Och han skriver specifikt: If you're looking for a ten-bagger, the more stocks you own, the more likely you are that one of them will be a ten-bagger. Och den är ju ganska självklar i sig. Äger du hela stockholmsbörsen, ja, men då kommer ju du ha någon av dem som går bäst på stockholmsbörsen. Problemet är att du har vattnat ur den där i i att du har stoppat en del kapital i alla andra. Så den där avvägningen hela tiden- mellan hur många ska jag ha för att liksom ha lite hagelbössa och hoppas att jag träffar rätt, versus om jag nu hade bara haft den som träffade rätt, då har jag fått ut 100 av de där tio gånger pengarna. Jag har inte själv riktigt landat i det. Jag kanske gillar att ha lite mer Koncentrerat, inte sprida mig allt för mycket. Men, men det, är en, det är en avvägning. hela tiden och Det ja. finns ingen självklar väg. Liksom. Utan det handlar ju lite om edgen. Och så länge att jag inte vattnar ur mina bolag med... Ja men Buffett pratade mycket om det i början av hans karriär. att Varför stoppa pengar i det sjätte bästa ja. bolaget? när jag redan har några bra? i portföljen. Ja, och alltså Ska du vara en stockpicker, så är det väl kanske där du hamnar. någonstans ändå. För Om man tänker sig att det är ett fåtal bolag som kommer stå för majoriteten av avkastningen över tid Och då ska du hitta dem, Istället för att du köper hela index och får ta del av hela marknadens avkastning. Sen har ju inte... Nu har ju Peter Lyntz lyckats ändå då, då, med många. Men då har ju kanske då haft majoriteten också av kapitalet inom de här snabbväxande. Också. Och då är det ju ett bett i sig, ja. kan man säga. Och Han, har ju, han pratar ju lite om den här watering the weeds, ja. alltså att en del investerare gör ju det här klassiska misstaget att man säljer vinnarna, skalar av dem lite, tar hem en vinst så att säga, och sen behåller förlorarna. Snart så ska det vända. Men i praktiken så brukar det ju sällan vara så. Utan Vinnare fortsätter att vinna, förlorarna fortsätter att vara förlorare. Mm. Så att, ja. Det där har ju med förlustaversion att göra. också. Ja. Alltså Glädjen av en vinst är ungefär hälften så stor som den obehagliga känslan av en förlust. Och det gör ju då att man gärna behåller förlorare. För så länge man inte realiserar den här förlusten så slipper man känna den här smärtan. Då. Men det man måste fundera på är... ju alltså Man ska ju tänka det som att... Att behålla aktien på den här nivån det är exakt samma beslut som att köpa vid den. Här nivån. Så gör du det, så då får du fundera. Skulle jag ha köpt här? Ja. Ska du, gör du inte det, så ska du sälja. Förlustaversionen är, ju, det är kanske en av de starkaste biasen vi har. Eh, egentligen. Ja, verkligen. Och han pratar ju lite om stopploss. Eh, att har, har du en... Visa mig en portfölj med 10 stopploss, och jag kommer att visa dig en portfölj med aktier du har sålt för 10 ner. Att, att faktiskt ha en stopplås betyder att du vill ju att sälja någonting för ett lägre värde. än vad de är idag. Och Det är ju någonting han inte uppskattar. utan Snarare tvärtom. Om du ser ett värde i bolaget och priset går ner ja, då ska du ju ha mer conviction mm. att köpa ännu mer, snarare än att ta förlusten. Yeah. Men samtidigt, don't water your weeds. Alltså, dra inte upp blommorna vinnarna och vattna ogräset. Mm. Och tillbaka där med förlustation fanns för det också att det är enklare att sälja en vinnare som man fortfarande tror på än att sälja en förlorare som man fortfarande tror på. Alltså just det att du, ja, och det där det så är det ju faktiskt. Det är jättemycket enklare att sälja en vinnare än fast du tror att den alltså du tror på bolaget och bolaget ser bra ut men att sälja en förlorare nu fortfarande tror på bolaget är mycket svårare. Ja, det är det är jättesvårt. Eh men det är otroligt mycket avkastning som går förlorad genom att göra det. där. Ja. Att ta hem vinsterna för tidigt och bara låta de där de förlorarna... Förlorarna som man har då också tyvärr skaffat sig en övertygelse in att de bara ligger kvar och eh, skapar problem i portföljen mm. snarare. Sen ska man, jag tycker ändå om att han har det här diversifieringstänket. Och att han... och väljer kanske att inte ha mer än 40 i de här tillväxtaktierna. För man ska ju också vara medveten att om man aldrig rebalanserar en portfölj om du aldrig tar, tar från det största innehavet som har vuxit jättestarkt och kommer ju ta väldigt mycket risk i ett enskilt bolag. så då tycker jag att Det känns skönt att man kanske har spridit den risken på flera bolag. ändå. Ja. Jag håller ju med om det. men samtidigt om det bolaget är så bra att det har blivit en så stor del av portföljen då finns det ju någonting där som är speciellt. mer speciellt än, eh, än vad de andra bolagen har. Så det, det är en hårfin balans. Jag tror att det handlar till slut om edgen. Vad, vad, så här, förstår jag det här bolaget? Vet jag varför det har blivit så stort, tror jag att det finns ännu mer. Ja, också Den mentala styrkan ja. hos sig själv. Där, för att säga att du har 50 av portföljen i ett innehav. Och sen så kanske tillväxten börjar avta. Marknaden eh, tar ner den jättemycket. Men det var inte så farligt. Det kanske var ett par dåliga kvartalsrapporter. Eller så. Eh, att du då själv ska ha den mentala styrkan att sitta kvar där. så att du inte säljer ut det, den är också då. Men ja, det där det är en diskussion som man kan, kan dra hur långt som helst. Men den är ju intressant. Det inte. Och Han är ett intressant exempel. I och med att Han har så extremt många, många bolag men ändå tror mycket på stockpicking och conviction i enskilda aktier. Sådär. Jag tänker att han måste ju bara haft otroligt många sådär, bevakningsposter. Mm. Och, han använder ju fler bolag för att kunna allokera in och ur kapital. Så han hade några av de här de liksom fast growers och lät dem bubbla över en tid och sen tradade i princip the stalwarts och the cyclicals. Mm. Där fick han liksom både parera insättningar och uttag i fonden men också deras eh, pendling i ett visst prisintervall. Yeah. En del i den här boken, det är redan i början, kapitel 5, eh, det är den här cocktail party. Oh, okay. Den har ju också blivit ganska eh, influerat mm. många hur de ser på marknaden och framförallt hur, de, hur många tänker att de ska försöka tajma börsen. Mm. De flesta som investerar som är stock pickers, fattar ju att det är svårt att tajma marknaden. Det är en omöjlighet. Men man kan använda den här cocktail party. Alltså när folk på en fest pratar om aktier, då vet du att nu är vi högt uppe mm. i börscykeln. Mm. Och när ingen pratar om aktier, de rörde sig ifrån honom på hans mm. cocktailsparty. då visste han att nu var det ja, exakt. Och den är ju väldigt intressant, den intressant där han, han säger så att i första fasen eh, så är det, ja, det är väldigt få som är intresserade av börsen. Så han är på cocktailpartyt och så berättar han att han är fondförvaltare. Men då är det ingen som är intresserad istället kommer bort och pratar med tandverkaren istället och sen då sen I nästa fas, när marknaden har stigit 15 från botten men det är fortfarande inte så många som har upptäckt att den har stigit... Men Intresset från honom är ändå något större, men man pratar med honom en stund och sen så bara avslutar man med att säga att aktiemarknaden är riskfylld och så går man bort till tandläkaren igen. Och sen I tredje fasen då, så då, började, då börsen med ungefär 30 och då börjar man bli mer intresserad. Folk kommer bort till honom för att fråga om aktietips. Och sen i fjärde fasen, då är det mer eufori och han är så här center of attention. Men då är det inte för att de ber om hans tips, utan då ska han komma med sina egna tips. Och så kommer han verkar bort och ge ett köptips och sådär. Det är väldigt kul beskrivet också. Och sen så säger han då att om han sen läser i tidningen och ser att den här aktien som de andra har tipsat om, att den har gått upp den senaste ja, veckan, då, då är det verkligen, alltså när allmänheten Ge honom tips, som om han senare ångrar att han inte köpte Det är då han börjar dra öronen åt sig och tänker att nu ska vi vara försiktig. Ja. Här är ju funderingen hur man kan applicera den idag. Alltså den har ju påverkat hur många ser på det. och Det är ju också ganska många som, så fort det börjar bli lite skriverier i Aftonbladet, Expressen eller bredare media plockar upp börsen att man lätt blir skeptisk och säger att nu, nu är vi uppe på toppen. Här vänder det snart. Eh, och jag, jag, jag vet inte. En del av mig gillar inte den mentaliteten. Det, det, det finns någon form av... Sådär, eh, det kommer alltid finnas generationer på börsen. Någon som har varit med längre än någon annan och upplever att nu kommer ungdomen in och tycker att allting är lite för lätt. Det är bara att köpa och så går det upp. Och Under vissa perioder finns det ju det de där de nyanserna. Alltså, det har ju varit bubblor genom åren. Men jag har ju också hört väldigt många med väldigt, mycket, med väldigt smarta argument, argumenterat sen 2014 att här toppar börsen, för nu har det gått sju år sen finanskrisen. 2010 också. 2010 såg man ju efter, efter att det hade gått upp, återhämtningsåren 2009–2010. Ja, men, men, och sen 2014, efter några år till. Vi liksom, det blev en liten dipp där med skuldkrisen 2011. Mm, exakt. Men sen så stack det upp igen. Och sen här nu. Inte minst då när vi har sett en liten dipp och sen har vi haft sen en kraftig återhämtning. och Och väldigt många som är in på börsen. är Det skrivs mycket, och det är både finans-Twitter och finans-Insta. Eh, väldigt många som pratar börs. Ja, det kanske. Eller så här, det finns ju en korrelation med att förr eller senare toppar det. och då kommer Det, ofta vara ganska många där. Men det är svårt att kolla den där toppen mm. bara för att Aftonbladet gör artiklar på börsen. Jag vet, det jag är lite allergisk mot är den där mentaliteten att en av de äldre generationen, och Det behöver inte vara gamla människor utan det kan ju vara de som bara är 30, tycker att de som är 20 är lite, lite för mycket youngsters och de har inte riktigt lärt sig börsen än på det, på det hårda sättet. Jag vet inte. Jag tycker man ska vara lite försiktig med ja. att kasta ut sig såna. I praktiken så har det ingen betydelse. heller. Nej, och för att det, det handlar om att investera i bolag. Mm. Strunta i marknaden, strunta i vart vi befinner oss i cykeln. Ha det i bakhuvudet, givetvis, men investera i bolag. Mm. Har du en conviction där och det går fortsatt upp, då är du glad. Har du en conviction i bolaget och det går ner... Är, är det liksom bara en cyklisk nedgång för att det var många som köpte tidigare och nu får vi ett säljtryck? Då kan ju du vara där och bara plocka upp de där aktierna. Och även om du inte investerar i bolag om du så bara investerar i index så har det ingen betydelse. Heller för att fortsätta månadsspara varje månad. Alltså det, ja. Även om du har informationen om att det är en, en bubbla. Du, du kanske inte ska ta all risk i de mest hypade bolagen. Då. Det kan vara en bra sak att ta med sig, så kan det vara. men inte att du ska agera särskilt annorlunda. Du ska ju ligga investerad över tid och ja. Ja. dra nytta av värdeutvecklingen. Efter den här senaste årets uppgång det är klart att det har varit en del multiple expansion. Priserna är högre än vad det i många fall kanske har funnits ett motiverande värde. Det finns några mindre bolag som har fått mycket köpkraft och där priset klart liksom har stigit. Kanske väldigt mycket. finns anledning att vara orolig. Men att dra sådana där generella penseldrag... det känns lite... Jag tror att Man dribblar bort sig själv. Jag kom på det. Han har faktiskt tre saker. Han, han, han har den där mirror-test. Man ska titta sig i spegeln före man börjar investera i, i aktier. Då. Och då har han tre saker man ska, tre frågor man ska ställa sig. Och det första är, äger jag ett hus? Han menar att förutom då det positiva med att faktiskt ha någonstans att bo... nu är Han, ju kanske, han är ganska optimistisk. För jag tror Han skriver att i 99 av, 99 av 100 fall så gör man en bra affär på sitt boende. Det var ju före finanskrisen han skrev det här. Han kanske var överoptimistisk. Där, men, men i alla fall alla alltså, det, det positiva med, en, med ett hus, det är ju, dels är det ju songen det skriver han om. Också. Du går in med kanske där, han skrev att det var 20 då i USA som var down payment då. Så Det gör ju att du kan skapa en högre avkastning. Och sen också att de flesta säljer ju inte sina hus. De sitter på den här tillgången år efter år efter år. Så det är enklare för de flesta att, att göra en bra affär. Och Det är ju givetvis även lägenheter inräknat. Ja, du får samma effekt här. i exakt. Sverige. Du har ju, äh, kravet är 15 kapitalinsats, när mm. man kanske har 20–25. Men du får hävstången. Mm. Och sen den andra bara det var behöver jag pengarna. Den är ju alltid viktig. Ja. Alltså är det så att äh, de här pengarna och de påverkar din livssituation på något sätt så ska det inte vara på börsen. Och sen Den tredje som jag tyckte var bra också det var att har jag rätt egenskaper för att lyckas med aktier. Mm. Uh, han menar ju han menar att aktier inte är för alla. Så han kanske har blivit misstolkad i att vara väldigt så här att alla ska köpa aktier och utgå ifrån dina egna kunskaper. Men han, är, han, han pratar just det här om att du behöver sunt förnuft, självständighet, tålamod hög smärttröskel, ödmjukhet, ja, allt möjligt. Då. För att det, det är så här personliga egenskaper som krävs. Och kanske viktigaste förmågan att ignorera panik hos allmänheten. Så just det här att... ja, det krävs mycket av dig själv. Också. Du kanske ska fundera över det. också. Är det verkligen så att jag har de här egenskaperna? Jag tror att han skrev att den största risken inte alltid ligger i portföljen utan den ligger i dig. Mm. Att förstå vad du har för styrkor och svagheter. Och sen då utgå ifrån både din privata ekonomi. Hur ser den ut i övrigt? Mm. Ja. Boken i sig själv är ju en väldigt bra liksom checklista. Det är många punktlistor. han ja. har där han delar bara snabba, liksom, enkla tips. Sådär. Och det här med Att aktier inte är för alla är ju en sån sak. För att På kort sikt det är mycket fluktuation så behöver du pengarna inom en snar framtid. Börsen är inte bra. Punkt. Ska du köpa hus eller bostad inom ett halvår, ett år? Det är kanske inte en bra idé att ha dem på börsen. Det kan gå upp, Du kan köpa större, men det kan lika väl också gå ner. Och då kommer det vara väldigt... Eh, Otacksam för det. Men på lång sikt är börsen ganska så predictable. Att Det kommer att vara en bra och en av de bästa avkastningarna för finansiella tillgångar. Den en självklarhet. Så länge du har tidshorisonten på din sida. Mm. Det finns ett kapitel som jag gillar extra mycket. Det är Kapitel 8. The perfect stock. Den är lite rolig, för han listar vad som är en typiskt bra aktie. Yeah. Han gör ju det med en viss humoristisk liksom, twist på det hela. Mm. Jag är inte säker på att jag håller med, om riktigt alla dem, men han, han listar 13 stycken, liksom sådär, kriterier för att det ska vara en perfekt stock, En perfekt aktie. Måste kanske inte uppfylla alla, men, men gärna det. Och den första är ju att det ska låta. Namnet det ska liksom vara dumt eller bara liksom, totalt löjligt. Det är tråkigt också. Tråkigt. Ja. Han, på hans tid han gillade ju waste management. Mm. Så tar hand om smuts och skräp och avföring och så vidare. Och Det kommer in på både tvåan och trean att det gör någonting ganska så tråkigt. Och i tredje punkten är det till och med att det gör någonting ganska någonting eller obehagligt som mm. ingen annan vill göra. Ja. Och, och Där tar vi exempel med begravningsbyråer också. Ja. Ja. För han säger ju det här att du kan, inte, du kan inte sitta som aktiemäklare och ringa upp en kund och säger att ja, här är det senaste aktiekriset en begravningsbyrå. Det är ju, dels är det ju så att man kanske inte vill investera i det. Och också, det är ju inte jättehett. Nej. och det, Han återkommer ju till det lite längre ner. att mm. I den bästa världen så ska det vara inom en branschnisch som inte växer. Ja. Att det står still, kanske växer lite lätt, eller så där, men gärna en non-growing sector. Mm och hitta ett bolag som i den sektorn ändå lyckas växa med 10–20 ja. Det är hans liksom spot on-aktie. Ja, och inte... just för konkurrensen. då? Alltså ja, jag jag menar, om det är en attraktiv bransch så kommer det till sig konkurrenter som inte tar del av den kakan. och Och så sjunker marginalerna. Då. Och jag satt och funderade på det här igår. Vi spelade in det här på måndag, så jag satt på satt söndag. Först satt jag letade igenom listan, aktielistan. Så se, se, hitta tråkiga namn i Sverige. Vi har ju några såna. Alltså det finns inte så många ridiculous, men det finns ju några. Jag tänker typ Instalco låter inte supersexigt, men ändå handlar mycket med VVS, el. Gör lite små förvärv, Bara förvärv. här Kvalitativ industri. VVS är en sån sak som han hade älskat. Jag Ja, jag tänker det med. För de som älskar namnet Instalco, jag ber om ursäkt, men det bara låter ganska så. Tråkigt. Så den hade nog liksom passat in. Men eh, däremot, eh, och det finns många fler såna där... En del liksom småländska bolag kan ibland bara låta väldigt... tråkigt industri, men det funkar mm. otroligt väl. Men eh, disagreeable är lite svårt att hitta. Och sen framför allt, hitta de här där det står helt still i eh, liksom branschfokus. Jag vet inte om det funkar fortfarande idag. Det är klart att det gör det, men jag tänker att vi är i en lite mer transformativ värld. Det finns några av de här megatrenderna som digitalisering, och liknande som påverkar ganska mycket. som gör att Många bolag ändå kan uppleva en otrolig tillväxt som kan verka med en sån megatrend i sin lilla sektornisch. Mm. Och det är bara en poäng där. Han säger också att man ska investera i bolag som använder teknik istället för teknikbolag. Ja, ja, ja. Och Det där finns nästan överallt nu. att... Nu kan man verkligen dra nytta av det, men jag har också upplevt att en del av de bolag som är snabba på att använda det där, bygger såna konkurrensfördelar. Att, eh, även i en liksom het -sektor så kan de ändå bibehålla sin konkurrensnivå ganska, ganska så väl. Jag upplever ändå det. Sen så kanske det kan äta upp en över längre tid. Han har ju ändå många års tidsspann. Mm. Det är några bolag som kanske står konkurrenskraftiga nu två-tre år. Mm. Jag vet inte riktigt om han skulle hålla med om att det är lång sikt. Utan han vill nog ha längre, men... Det hade också varit intressant att se hur han ser på dagens aktiemarknad. För Det var ju ett tag sedan han skrev. Han har ju många... Han skriver mycket om till exempel Philip Morris Han skriver om McDonald's. Han, ja. han skriver om de här väldigt gamla bolagen. Ja, men just att Det var ju bolag som var väldigt starka då hade en väldigt stark tillväxt under jättemånga år. Och det är ju det är han skriver ja. också. Men sen har det ju kanske inte blivit så eh, över tid. Exakt. Men Om vi fortsätter på listan. Eh, punkt 4 är spin spinoff, avknoppningar. Intressant att den fortfarande funkar. Avknoppningar är... Jag har ju till och med ju sett lite studier på det. där. De tenderar ju att överavkasta ganska väl. Mm. Eh, ja, med både ta Electrolux Professional eller den senaste, bland de större. Knoppades jag av Electrolux, har gått jättebra det senaste året. Essity från SCA. Eh, du har haft andra avknoppningar också. Epiroc, Epiroc har också gått bra. Eh, ta många av de här superheta spelbolagen just nu. Eh, de är ofta avknoppningar från Betsson, Kindred, en gång i tiden. Det finns en hel del avknoppningar, mm. och de tycks gå ganska bra. De får lite fokus mm. och har kanske redan en ganska väl fungerande affärsmodell. Han menar jag att alltså, ett bolag kommer inte vilja knoppa av ett dåligt företag. Alltså, man, kan, man kommer inte vilja lämna ifrån sig ett bolag som inte är starkt och bra för det kan ge dåligt rykte till själva... Ja. Så, ja. Och, och ofta finns det också att avknoppningen... Menar att en gång i tiden. då, vi, vi, vi tar Kambi som ett exempel. En avknoppning från Kindred. Eh, och jag tänker att Där och då... Det finns både lite ägarbilder som är liknande eh, och du har också kanske lite management inte nu längre men där och då, som har samma kultur och kanske har incitamentsprogram kopplade till avknoppningarna som alltså de nya som sitter i som gör att de har ju all till att göra ett bra jobb ifrån sig. Så Ofta är ju ganska, setupen ganska bra för en avknoppning att faktiskt lyckas. Sen är det inte alla som gör det, men förutsättningarna finns ofta där. Vilket gör att den övertiden, fortfarande än idag, är ofta ganska eh, bra att ha koll på. Mm. Sen gillar han ju när inte institutionella ägare äger. Att eh, fondförvaltare eller stiftelser med mera, finns det lågt intresse från dem då har vi en potential att de hittar det sen och köper och driver mm. köptryck. Och samma sak, att analytiker inte följer. De inte följer, Då har du kanske en större möjlighet att mm. hitta de där värdena. Jag tyckte Det var intressant att skriva vid något att han, han gillade ju svenska verkstadsbolag. Han investerade i Volvo, till exempel. Mm. Han sa det att eh, i, i Sverige så fanns det, det fanns en analytiker som, eh, som följde då verkstadsbolagen. Och hade, han hade inte ens en dator. Han, mm. menade, han var lite så här radierande kring... Det var varit intressant att veta vem den analytiken var då. Och det var en spe svensk specifikt? Ja, jag menar att det var... Ja, för han, han då, jag tror han skriver någonstans att eh, det fanns väl vissa verksamheter som man kunde köpa i, i USA. Som hade typ själva modebolaget i Europa. Och så ja, man, man tog det som ett exempel i alla fall. Jag tyckte det var lite intressant. Det hade varit väldigt kul då, att ja. veta vem det var. Exakt. Men det är ju sen sagt ett tag sedan jag skrev boken. Det är mm. Men sen finns det också en del... Han pratar ju om att det ska finnas liksom rykten. kring Det Det, det ja. gillar han. Att det är antingen maffian eller att det har någonting med liksom toxic waste att göra. Kanske att liknande rykten inte florerar idag Men att det finns såna rykten gör ju att bolaget ofta blir nedtryckt. Det är Många som säljer på rykten. Och Då får man ju som långsiktig ägare möjlighet att kanske köpa in sig Lite billigare. Jag vet inte. Det kommer ju såna i vågor, upplev jag idag. Att Ibland liksom upplever man att ja, men nu får de här bolagen väldigt mycket negativt rykte och kursen följer därefter. Uh, no growing industry, it's got a nisch. Uh, såna saker. En, han både pratade på den, i det här kapitlet och i senare kapitel om insiders. Just det. Han gillar ju när insiders köper, men inte nödvändigtvis ogillar när de säljer. Det var intressant. Jag tror att Det är mot slutet han pratar om det. Att, att sälja att du personligen säljer bara för att en insider säljer, det är kanske inte alltid en bra idé. För den där Insidern kanske bara behöver allokera om i sin portfölj. Det har gått för bra över en lång tid och vill ta ner för att den kanske har för mycket. Mm. Eller så kan den sitta på information som den säljer, inte säljer på där och då, men som gör att den inte långsiktigt tror på caset. Brukar man inte säga att det finns hundra anledningar att sälja, men bara en att köpa. Ja. Och eh, Han gillar ju den där enda anledningen att köpa. Så När insiders köper, då är det ett starkt tecken. Mm. Gärna att det är flera. Både vd, CFO och med mera. Då finns det starka incitament i bolaget. Och De har förmodligen, eh, de sitter ju på informationen. De, de har god anledning att tro på det här på lång sikt. Att insiders köper och att bolaget själv återköper sina aktier är en bra kombo. Han ger. Mm. Och han Företaget gör återköp i sista punkten. Då. Ja. Men han skriver om det. Han tycker ju inte om utdelning så mycket. Han tycker ju att återköp är mycket bättre. för han, han, är ju inte jätte, han har inget jättestort förtroende för att bolagsledningen kommer göra några bra, ja, alltså att de, de kommer göra något bra med, med pengarna. Alltså han, han, tror ju, han, han skriver mycket om diversification, alltså att man, man köper upp verksamheter om man har pengar över då som, som kanske inte passar in i det man gör i resten. Av, man får inga synergieffekter. Så då tycker jag att Återköp är den bästa synergieffekten. som finns. För det är Du investera mer i det du redan vet och kan och få mer pengar in i bolaget. Då. Och just det här med Diversification är ju någonting man ha extra koll på just nu. Det känns som att vi lever i ett klimat där företagsförvärv är superhett. Och Det är många som köper upp andra företag och kanske breddar sig hittar nya vertikaler att försöka skapa intäkter på. Men i en del fall så gör ju bolagen dåliga investeringar. Alltså, they have diversified their business. Det man behöver tänka på där är ju att det kanske finns en möjlighet längre fram när de ska eh, av- diversify, sälja av de där delarna göra lite turnarounds. Då kan man hitta potential. Men eh, det- ett hett klimat för förvärv och den typen av investeringar. i bolag. Det gör att man kanske ska vara försiktig. Många av dem funkar just nu, men det kommer att komma tid där de inte funkar. Precis. Jag, tror jag, hade, jag hade någonting om det där med utdelning också som jag tyckte var ganska bra. Ja just det. Ja, i och för sig Han skriver det att en, en fördel med utdelning är att företagsledningen inte kan slänga iväg de pengarna på dåliga investeringar. Samma sak då med diversifications. så Så antingen utdelning eller återköp är bättre än att man, ja. man ska alltså köpa tillbaka egna aktier eller att man delar ut pengar istället för att de försöker eh, köpa någon verksamhet. Och, sådär. och Många av de riktigt, riktigt framgångsrika, långsiktigt framgångsrika bolagen har ju ofta ju haft kanske en liten utdelning Kanske ett återköpsmandat. som man har nyttjat till och från. Återköp är relativt nytt i Sverige. Det är, det är bara sen två decennier tillbaka man får göra det. det är, så så är inte så nytt. det men, eh, men man har inte kunnat göra det hela tiden. Inte när han skrev boken i alla fall. Men det här med ut, liten utdelning, liten form av återköp det är ju pengar som faktiskt används. Alltså en utdelning går ju inte att fejka på samma sätt som man kan eh, med periodiseringar och liknande inte fejka, men kanske justera resultat både till för och nackdelar vissa kvartal och kvartal perioder. Men utdelning det är ju pengar som trillar in på aktiekontot, som går att ta på. Mm. Men sen också en anledning till kanske att han kanske inte gillar utdelningar så mycket är ju då att han, han gärna investerar i, i snabbväxande ja. bolag. Och just har du, Delar du ut pengar, då är det oftast för att du inte har någonting. Ja, Du behöver inte återinvestera. i verksamheten. Nej. Och Han vill ju gärna att bolag ska växa så mycket att de behöver det här kapitalet för att kunna fortsätta växa. Yep. Jag tänker, det finns så otroligt många nuggets, men vi har kapitel 20. Den pratar om the 12 silliest and most dangerous thing people say about stock prices. Jag gillar ändå det där, för man känner igen sig så otroligt mycket. Den första är if it's gone down this much already, it can't go much lower. Och jo, det kan gå väldigt mycket lägre. Den är ju. Procent spelar ju ofta lite spratt för en. Eh, ibland så på vissa föreläsningar jag håller så brukar jag säga vad är en aktie som har gått ner 90 procent? Och det är en aktie som gick ner 80 och sen halverades. Mm. Så att liksom Procenten gör det ju ganska jobbigt. Även om den har gått ner 90 kan den fortfarande gå ner 90 till. Och Efter det kan den fortfarande gå ner 90 till. Ja. Eh, så att det, det kan ju hålla på ganska lång tid om den utvecklar sig fundamentalt i fel riktning. Mm. Och Sen säger han ju samma sak på vägen upp. Då, att då. Aktien kan inte gå upp ännu mer än redan gjort. Det är också en sån här sak som man, som man säger om aktiekurser, men som inte stämmer. Yep. Och Det är ju några som... Jag menar, ta ett Evolution Gaming igen. Då, eh, som har stångat sig blodiga. 2018 det har gått upp mycket. det kan inte gå upp mer. Och Sen så fortsätter det 19, 20, 21. Någon gång finns det ju ett tak. Bolag kan bara växa så mycket. Men eh, priset egentligen... Det är, Andemeningen här är ju att utgå inte från priset. Priset är liksom kursinformation. Det finns ju hur tillgängligt som helst. idag. Att du kan ju läsa av aktiepriser enkelt via appen, hemsidan, hos din nätmäklare. Det är ju den information som alla har tillgång till. Att utgå ifrån den för att bygga köp och säljbeslut det är ganska fatalt. Så bara gör inte det. Utan Se på bolaget. Fundamentalt. Alltid fundamentalt. Sen pratar han ju lite om uh, you can always tell when a stock hits bottom. Nu är det botten. Här är det värt att fynda. Nej, givetvis inte. Nej, och samma sak med där att till slut kommer en aktie alltid tillbaka. igen. Det är också sånt som man kan höra, men det där stämmer ju inte. Heller. Nej. Uh, I vissa fall, i de här cykliska, så kanske den pendlar mellan vissa nivåer. Men det finns inte någon garanti att den ska göra det. Absolut inte. Eh, världen är och lika så affärsmöjligheter. Så att, eh, att tro att den alltid har gjort det och kommer att göra någonting är ganska fatalt. också. Eh, och sen de här... It's only three dollars a share. What can I lose? Mm. Att man, Det är sådana här små eh, priser. Jag var själv där i början. Jag kommer hittade någon aktie som kostade 3 öre. Mm. Jag kunde ju köpa liksom 30 000 aktier för en tusenlapp. Det var helt fantastiskt. Jag trodde jag skulle bli storägare. Problemet var att det fanns miljarder aktier i det där bolaget. Så Priset. och Är det väldigt väldigt litet, det är en ganska dålig idé att köpa därefter. Mm. Och tro att man inte kan förlora mycket. Du kan fortfarande procentuellt sett tappa ganska mycket. Ja. Jag tror att det här var nästa. Det är i alla fall Min favorit. När jag är tillbaka på break-even kommer jag sälja. Använder du den. Ja, exakt. Det, här, och det är ju verkligen förlustaversionen. Ja, ja. Ja, alltså, bara om den har gått tillbaka till 10 kronor. Inte ens om den har gått till 9,50 så kommer jag sälja. För just att Jag, jag vill inte visa att jag, för mig själv att jag har realiserat den förlusten. Då väntar jag hellre och så tar jag den vid 10. Men det är ju det att det är också det att man gärna vill vinna tillbaka i samma aktie. Istället för att se, vad har jag för möjligheter just idag? Vad finns det bäst förutsättningar för mina pengar att skapa avkastning? Så den där första är ju stark. Alltså. Den är så otroligt stark. Och vi har pratat om den många gånger, både i det här samtalet och tidigare samtal. Du har gjort en bra bok, du sammanfattar en hel del sådana här tips och tricks. Men ändå, man måste påminna sig om den. Mm. För den kryper på en. Och när man minst anar det och sitter där och tänker, ja men... Vänta till i att Ludvig snackar om förlustaversion. Men det var ju över tiden. Men ja, jag bara väntar till imorgon, Så har jag ju inte den där förlustavisionen. Men jo, det har du visst. Det, och det är jättesvårt att bara liksom, snap back out of it, men man måste försöka. Eh, en annan, och det är den sista, i den. vi kan hoppa tillbaka lite mellan dem. Men Den här upplever jag är väldigt svår att argumentera mot människor. Eh, the stocks gone up, so I must be right. Eller the stocks gone down, so I must be wrong. Där finns en confirmation bias. också. Confirmation bias. Att, eh, om jag nu köpte och aktien gick upp, eh, då har jag rätt. Att, eh, alltså jag du har ju tjänat pengar, så att, i viss mån har du rätt. Men det kan ju mycket väl bara vara en prisbubbla. Och Det måste inte vara så att det fundamentalt sett ser bättre ut i bolaget. Eh, men, men Delvis har du ju rätt, men det kanske inte heller är en garanti för att du kommer att fortsätta och ha rätt. Nej, exakt. Och det är också det här process före utfall. Ja. Alltså Fokusera på din process, fokusera på bolaget. Och sen Utfallet får bli vad det blir. Ja. Och Samma sak när den aktien går ner. då. Att jag trodde på det här jag köpte, den gick ner. Och Nej, jag måste haft fel. Fast vänta nu, det kanske är så att marknaden har fel än så länge. Och Du har rätt, men bara har just nu då utfallet mot dig. Håll dig till din process. Var, var trogen den, och sen så får utfallet bli som det blir i varje enskilt fall. Men över tiden så bör du ha oddsen för, på din sida. Mm. Uh, men det är också svårt att argumentera mot uh, när det pratas aktier. Att argumentera, uh, ja, men I vissa fall då kan man ju få lite vatten på kvarnen. Att, ja, visst uh, Det ser inte tillräckligt bra ut, men aktien är ju upp så att marknaden måste ju tro på det här, och förmodligen kommer införlivas XYZ. Som de lovat. Men, uh. Det kan ju bara vara att marknaden är överdrivet optimistisk. just nu. Och det beror på din strategi. också. Du... Är du inte fundamentalist och du, är, du, du investerar efter teknisk analys, så har du en helt annan approach. också. Ja. Ja, då kanske det är värt att liksom spela på prisrörelsen och momentum och så där. Eh, och, och ta stoppar. Så att, Det beror på strategi. Mångt och mycket. Mm. Men man, investerar man fundamentalt är svårt att använda priset som en konfirmation på att man haft rätt. Exakt. Jag tycker han skriver bra om det processer för utfall när det handlar om företagsvinster också. Han är väldigt mycket för att det är vinsten som betyder någonting. Man skriver också att förutspå inte framtida vinster utan fokusera istället på vad företaget gör för att öka vinsten. Så att ja, hur de ökar vinsten är mycket viktigare än vad utfallet blir om det faktiskt blir en ökad vinst i slutändan. Det finns nuggets att hämta här och var. det det gör ju det och, menar, En annan av de här silligaste grejerna är ju... Look at all the money look at lost I didn't buy it. och där är väl alla som inte har ägt de här superspelbolagen eh, som har gått jättekraftigt upp. Men man måste komma ihåg att nej du har inte förlorat någonting Du kanske har gått miste om avkastningspotential. Men du kanske har haft någonting annat. Det kanske var alldeles för hög risk. för din egen strategi det är okej okay att andra aktier går upp mer än dina. Du kommer inte kunna äga alla de absolut mest starkaste tillväxtcasen. För gör du det, så betyder det att du förmodligen också äger några av de riskcasen som har gått ner, som du aldrig hört talas om. Så det blir lite sådär survivorship bias. Man kollar på den, eller man kollar på kryptovalutor, och säger att... Ah, varför köpte jag inte där efter 2018? Det borde man gjort. gjort. Ja, så här i efterhand är det lätt att säga det. Mm. Men hade du ingen aning om det så hade du, ja. och hade du inte conviction, då kunde du inte. Sen finns det ju mycket survivorship bias i uh, utvecklingen. Alltså uh, jag tänker på Twitter. till exempel. Det är, ju, ja. det är, det är bara survivorship uh, bias. där nästan. Man, man visar, Men Det är ju naturligt. Så fungerar vi ju på Instagram också. Man visar historierna, eller de bilderna, och Samma sak då på Twitter. Man visar ju den, den positiva utvecklingen. Ja, och De som har positiv utveckling får fler följare, ja. för man upplever att de är vinnare. och Och vill hänga på detta. Och det, det föder en självuppfyllande profetia ett tag. Men om det gör det över längre tid, det är det som återstår att se. Mm. Det finns jättemycket nuggets i den här boken. Jag tror Inte vi hinner gå igenom varje sida. Nej, ja. inte den här gången. Inte den här gången Nej. heller. Det är en bok Jag tycker den är väl värd att läsa om man är en liksom, nördig investerare. Tänker man att jag vill månadsspara och jag vill ha lite långsiktighet liksom och, och enkelt aktiesparande, ja, men då kanske den inte är för alla. Men för mig som gillar att stockpicka, hitta bolag, analysera. Det här är nästan lite av en bibel. skulle jag vilja säga. Uh. Lynch och Buffett är ju favoriter när det kommer till stockpicking. De är otroligt duktiga genom tiden och har mycket nuggets att bjuda på. Den här är Peter Lynch Han har ju skrivit en annan bok, Beating the street. Jag har läst båda. Jag tyckte den här var mycket bättre. One Up on Wall Street. Den har lite mer investeringskunskap. Beating the street, jag tror att han skrev den lite senare. Den var lite mer biografisk över hans karriär och lite karriärstips. och så där. Mm. Men vill man ha investeringskunskap, så var den här då, One Up on Wall Street, riktigt bra. Mm. Men också, alltså nu när jag ändå funderar på det och när vi sitter och går igenom allting så det finns ju ganska mycket att ta med sig för alla. också. Ja. Alltså, just det här att Han har en väldigt strukturerad process. Det har du nytta av vad du än gör. Och sen så skriver han om saker som diversifiering, han skriver om vad du ska tänka på som investerare och om vad några misstag som investerare gör. så jag, du kan ju absolut läsa den, även om du inte är en stockpicker. Kul att höra att du änd ändrade lite uppfattning ja. under samtalet. Ja, men du vet, när man går in på de här detaljerna så är det faktiskt så. Ja, det är det. Ja. Ludvig, jättekul kul att ha med dig igen. Alltid lika roligt att läsa böcker och dela tankar och idéer. Jag hoppas ju att ni lyssnare har fått med er lite nuggets som förhoppningsvis gör er lite bättre investerare. Jag uppmanar er, läs boken. Har du läst den, damma av den och läs den. igen. För Det finns alltid någonting nytt man snappar upp. Vill du ha lite fler boksammanställningar så kan jag länka det i kommentarsfältet till den här podden. våra tidigare poddar, där vi har gått igenom uh, både Principles... Uh, the Most Important Thing, most important thing. Uh, The Psychology of Money framförallt den, som nu också finns då i svensk utgåva översatt av en otroligt duktig översättare. Eller hur, Ludvig? Möjligtvis. Innehållet är bra. Så mycket kan vi vara. Ja, den, den var jättebra. Mm. Ja, vi har gjort en del bokpoddar och fler hoppas att det ska bli. Absolut. Med det sagt, lycka till. Vi hörs igen nästa vecka. Ciao!